Ja, vad har jag gjort idag? Ja, vad hade du gjort idag? Du, jag har varit hemma här. Och så kollar jag på Dumburken. Och så var jag hemma och diska och dona på som man gör. Och så har jag tittat på datorn. Kolla läget där. Vad ska du vara för någonting på cykelmotorerna då? Ja, jag ska vara en rockstjärna som heter Lemmy i Motorhead. Yes. Vilken låt ska du köra? Ja, du, jag ska köra en låt som heter... Ja, vad heter den då? Hur ska man stava den? Heroes. Och kanske köra en liten extra låt som också kanske. Det är Guardian Angel. Med Yngwie Malmsteen. Precis. Och så kanske någon fler då, men jag får väl fundera lite på det. Om det är någon eller någon kort låt som man säger. Då vet jag. Var det mer då? Nej. Men du ska fika. Ja. Hej. Slut. Hej. Hej.